Hej och välkomna till ännu en video där jag, Dr. Fopp, tänkte köra det här spelet som heter Du äger. Tack. Wow. Jag recorder. Egentligen så tänkte jag. Wow. Oh, men det är en polis. Nej. Det är en polis där. Nej, men det där är en helikopter. Nej, det var en lås. Ja. Kolla här. Nej! Go, go, go! Ah! Spring! Nej, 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 nej! Nej! Jag blev gripen. Vad hände? Jaha. Polis. Det är nästan inga criminals. Nu blir jag villig om det. Jag vill bli polis, för jag vill vara fallskärmspolis. Så. Hej där. Alltså jag gör ju ingenting. Jag bara springer efter dig. Vad är det för dumt med det? Jag vill ha ditt keycard. Jag skriver jag server. Eller vänta. Nej. Hi. Va? Hej. Nu är det personens. Vad heter hon? Vilma Happy. Jag lägger till henne. Jag har inte gjort ett dugg. Elaka polis. Liam. Heter inte Liam. Jag vill ha Bantis. Keycard. Men snälla, jag har inte gjort ett dugg! Alltså, sluta. Men nu kommer jag byta. Får man komma in här? Slå då. Grip dem. Jag, aj! Skoja, varför grep du mig just? Nu släpper du förbi dem där, din idiot. Okej, jag tror inte släppte förbi dem, men. Hej. Någon. Mm.
mannen som säger. Jag är från Sverige. Jag med. Okej, det verkar vara två personer som är från Sverige. Det är typ inga criminals. Jo. Några, men... Hallå. Vad är ens den där snubben här i helikopter håller på att göra? Åh nej. Åh nej. Akta! Jag blir in igen! Åh, det är en kriminalhelikopter där. Jag bryr mig inte om något keycard eller någonting. Hej. Varför gör vi så här? Okej, kör till någonstans. The small police. Okej, han verkar inte vilja bry sig. Åk sitta. Okej. Hush, det var ingen polis. Åh, hej! Vad gör du? Hej! Jag ska öppna en kyss. Men den där William, han var med innan jag ens han. Hej, det. Nej! Snälla, rädda mig! Rädda mig! Snälla, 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 snälla! Öppna då! Keycard. Nej, bara en pistol. Åh! Ah! Okej. Öppna då! Snälla. Öppna. Tyvärr kan jag inte svara Blurface. Nej. Fel knapp. Öppna. Open. Men öppna då. Men det är låst. Polis! Du suger. Jag hatar dig. Dr. Foppa äger. Tack. Nu ska jag leva gamet. Hur länge har jag spelat in? 9 minuter. Men vad gör jag?
Okej, Blueface, nu skriver jag tack. Såklart. Okej, jag vet inte vad som händer med Explorer. Men tack så väldigt mycket för 100 prenumeranter. Jag trodde aldrig jag skulle få så här många. Nej, tyvärr Blueface, jag spelar in här. Så kommer jag in i samma server. Korv. Men jag kan bli polis. Jag ska bara ha förkvällspolis. Igen. Boom. Aj! Hej du. Nej, så där får man faktiskt inte göra. Jag har rätt att göra så här nu. Han hade just... Va? Nu får jag gripa honom. Okej. Jag vill bara retas lite. Jag ska irritera honom. Jättemycket. Hej! Det var inte så... Kom. Av med dig, gäst. Vänta. Nej. Jag vet inte vad... Skjut gästen! Döda gästen! Vart tog helgen vägen? Hej. Nej! Alltså, vad är det där för någon idiot? Hej. Hej, ni får inte vara här. Du ska bli... Jag slaktar alla tjuvar. Tjuvslakt. Tack, Erik. Jag vet inte exakt vad den ska heta. Okej, kom. Jag ska... Vänta, jag behöver kulsprut tyvärr. 100 cash. Ja, tack. Så, nu kan jag komma. Ja, vad är det du ville, Biljan? Var ska vi? Vi tar SWAT-bil. Vi ska tjuvar. Vi ska slakta tjuvar. Hej! Tjuvar! Nu är det slakt. Alltså, han var inte alls innocent. Stanna. Okej, jag vet inte vad William tog vägen, men...
This is tjuvslakt. Da. För miss. Jag ska bara roa mig med honom. Jag är en väldigt elak polis. Nej. Jag roar mig på tjuvar. Han är så himla pissed off. Hej hej tjuv. Jag ska leka. Jag leker typ med tjuvarna. Oj då. Jag är ganska brutal mot de här fångarna. William vägen. Han gick ut. Okej. Tjuvslakt. Nej, det satt ju en tjuv i den. Ska jag jäkta dig? Du. Då. Jag ska ställa mig här och slakta tjuvarna. Jag ska inte fånga dem, utan jag ska slakta dem. Hej. Nu är det drön. Det är väldigt brutal polis. Det är verkligen rätt ord. Om det är någon som skriver till mig eller någonting. Fast jag bryr mig inte. Nej, tyvärr så kan jag inte svara på det där. Okej, det verkar väl inte vilja komma in. Men det hindrar inte mig från att slakta dem. Ja, men... Vad gör jag? Hej! Jag ska slakta tjuvar så du bara vet. Du får vara redo på att du inte vill gripa folk. Nu ska jag till bankron. Okej, men han är ju typ där. Men honom ska jag gripa. Vänta. Vad Guardians lever fly. Någonting sånt. Men gud. Så. Hej. Du igen! Nu ska jag leka med dig. Nej men! Vi skulle ju leka med honom! Han här vet inte vad leka betyder. Vi ska slakta honom. Är du helt dum i huvudet? Tydligen. Hej. Alltså du. Jag vet inte exakt vad jag ska göra. Fast nej. Fast jo. Jo. Jo.
Nu vet jag exakt vad jag ska göra. Alltså du. This is like a tank. Ja, det är det lite som. Bara att den är bepansrad. Det är den enda skillnaden. Så då ska jag in här. Han ska bara flyga iväg från honom. Okej, jag åker upp och blockerar vägen. Och han... Jag vet inte vad. Han tog in hans väg. Här är Camaro. Den är snygg. Tycker Mr. Pig. Mr. Pig. Vad? Men jag börjar prata om. Folk fattar inte att det är en polis. Boom! Nej. Det där var ögning. Poliserna, han började skjuta mot en på en... Vi är bästa prosen. Det här gick bra. Vad heter han? Animali. Det här är liksom... Nu tror jag det blev öppet. Nej, det var en polis. Men jag landade i alla fall med min helikopter. Det var en polis där inne. Vänta, va? Jag hade en polis där. Ingen tjuv där. Någon utanför bilbutiken. Det här är stängt. Det är som att du drar öppet. Oj! Tänkte inte på att det där var en perfekt början. Boom! Nej, det gick inte när jag körde fotboll. Tänk om det finns någon som har en Camaro. Nino, Nino, Nino. Vi ska försöka spela den du gamla, det fria. Undrar om ni hör att det är den gamla, du fula, du fjällsglada kung. Jag älskar att äta upp din skinka, eller hur det nu går. Du gamla, du fria, du su... Dåliga buss. Get out of my car! Det där är säkert en polis. Nej, vad säger jag? En tjuv. En criminal. Det är ett... Nice, det var faktiskt min kollega. Okej. Jag skulle anta att det är en. Boom!
Jag känner på den här låten. Jag kan inte imitera den. Jag kan inte den. Where the hood at heter den. Where the hood at. Jag tycker den är jättekonstig och dålig. Nej, men den är bra men konstig. Hoppas ni förstår. Ja, men jag ska göra det jag gillar, om ni vet vad det är. Det jag skulle göra. Om ni minns vad jag skulle göra. Om ni inte minns det. Okej, alla. Men det är dumt att det finns en annan polis här. Boom. Hallå? Somebody here? Du förstör min business. What a home, what a home, what a home. Nej, jag får sjunga på den. Det låter som att jag har en korv. Hej du! Hej! Hej you! You're not the one you say thing to me, see? You too. You are a big loser, man. And I say, mamma, mamma, don't be so dumb. It's going round them. Jag är mer intresserad av att döda dem, eller än att gripa dem. Hej mamma, hej mamma, hej mamma. Hej mamma. Nej, varför får jag sjunga? Hej, hej you. You're not the one you just think to me, see? That's your mamma. Det känns som att du... Nej! Korv. Hej du. Hej, hej du. Du är en liten idiot. Jag får ingen varning för det här. Bakers Gaming. Jag ska plåga dig. Nej, hörru. For sword lose. Hörru du, jag är ingen en loser. Du kan vara en loser. Det här skulle jag säga. Där är tjuvslakt. Det är rätt. That's how you do. Hey! Yes. Tjuvplågeri skulle jag kalla det här. Jag kunde egentligen bara gripa dem från allra första början. Det är så här man ska göra. Man ska skjuta lite på dem. Sen blir de jättelångsamma. Så man kan gripa dem. Hon var riktigt snabb. Jag griper jättemånga här. This is tjuvslakt. Hejsan! Jag är nog tidernas mest hemskaste polis.
Om jag själv får säga så. Hej! Nu vill de gå. Men jag kan släppa in er. Du får komma in. Du var ganska snäll. Gå in då. Nej, du vill inte gå in. Idiot. Hur tusan gjorde han det där? Boom. Det här kommer låta som en cancerrotta som bökar i jorden. Alltså du ska inte lägga i mina affärer. Jag har jättebra affärer. Man kan få korvar där. Gästen ska jag bara ta koll på. Du. Okej, jag vill ha en fånge som jag kan skoja med. Alltså, innocent! Han här är inte innocent. Han har just drömt från finkan. Alltså, de kommer ju 1 miljarder. Där kommer ju en till. Gud, vad dum du var. Jag är tidernas hemskaste polis. Men vad tyckte du om det? Ska jag spela med dig? Skriv i kommentarerna om jag är bäst. Tumma upp videon och prenumerera så ses vi nästa video. Tack så sjukt mycket för som så här många prenumeranter. Jag trodde aldrig jag skulle kunna få så här många. Tänk er, eller I am the you. Alltså han är inte guest. Lol. Joking. Du skämtar. I have to get make me 1,000 Robux and I trust you. So alltså han är inte guest. Alltså han hade visst gjort någonting. Men get me so. Ja, om jag ska tro dig. Åh, vänta en heli. Okej, men 2 gäst. Skjuts ihjäl dem. Oj, förlåt. Hej! Jag älskar det här. Men hej då.